Hej. Hej. Välkommen. Står där med er. Tack. Till och med står på tårna. Ja, hon har inte så mycket som skiljer. Nej, ännu en bit. Hur känns det? Jo, jag känns bra, lite nervös. Är nervös? Då är vi två. Ja. Men det är härligt, du är äntligen ja. Här. Ja, jag har ju det. Dans och grejer. Ja. Det är väl skoj? Ja, det är jättekul. Höll på sedan jag var 5 år. Det är som 5 år? Mm. Jazz och showdans. Sen i skolan körde vi ballett och sånt, men det är inte så kul. Det är så grymt på allt det där. Ja. Jag har faktiskt buggat lite. Gick på kursen nu i vintras. Ja, okay. Det var skoj. Ja, jag tycker det är skitkul att bugga. Mm. Det borde vara så när man är ute typ varannan bugg och varannan röj. Men det är bra. Ja. Håller man igång sig lite. Ja. Men du bor mitt inne i Kristianstad? Ja, jag bor i stan. Mitt inne i stan? Jag bor hemma. Mina föräldrar skildes för något år sedan. Men du gillar landet och så här? Och ja. Djur och ja, lite. Verkligen. Det är inga problem? Nej, verkligen inte. Grisnoten? Nej, den ska jag nu klara av. Ja, men det är bra. Ja. Men djur så här, du hade inga djur, hundar och nej, sådär? Nej, jag har aldrig haft någon. Eller de hade, när jag föddes, den levde typ i 5 dagar. Jaha. Sen ville de inte ha någon ny då, för det hade de privat på. Fy, vad hemskt. Ja. Det är inte alls krävligt. Ja. Nej. Så jag hade fått någon hund. Du har inte bett SNS. Nej, men du har ju en så. Jag har en liten rackare, han är inte så liten. Nej, han är inte det. Du tror han var söt? Jag är inte söt. Ja, han är min lilla favorit. Han är det, ja. Mm. Men, Jaha, hur är det med bunde? Det är härligt. Det har alltid varit självklart, eller? Ja, det har de med all mina, ja, okay. Faktiskt. Jag har alltid följt med pappa och farfar här på gården och sprungit och haft mig i stallarna och allting. Ja. Har det varit mycket så? Ja, min bror och syster är inte alls intresserade. Nej, de flyttade med mamma och de skilde sig. Så, ja, okay. Så jag har alltid varit jag och pappa. Så det är, bara, det är ni tre som bor där? Ja, jag bor på den ena igår och pappa på den andra. Så. Så det är kul. Mm. Det är omväxlande i alla fall. Det är det, ja. Verkligen. Ja. Så det tror jag det är spännande liv. Ja, det kan jag tänka mig. Som inte kanske har varit på så mycket med dina. Ja. Och kom in och bo sådär. Mm. Men du tror inte att det har något problem med att anpassa sig från så? Nej, jag är ganska anpassbar. Men det är bra. Det är härligt. Ja. Känns det nu att se mig på tv där? Känns det så bra? Jag såg inte det på tv. Nej, jag såg det på datorn då. Ja. Det kändes jättebra. Det kändes bra. Det kändes ännu bättre att se dig. När vi stod där nere. Ja. Gud vad det var härligt, kom in där. Eller hur? Shit, man var ju jättenervös. Ja. Jag måste säga att det är så mycket bättre ut i verkligheten. Är det sant? Ja. Samma, du hade ett ny somrig här. Ja. Men det är... Nej, det är jättespännande. Det är spännande. Ja. Men du jobbar väl som städers nu? Då? Ja. Ja. Och sen lite då med hiv och mycket. Ja, just det. Mm. Lider du mer på det kanske då? Men, ja, jag vill satsa på det i höst. Mm. Mm. Släppa sjukhuset, för det är inte så viktigt. Det är inte så skoj då. Nej. Du kan det där bra nu. Ja. Jag är på operationen i sommar, så det är faktiskt ganska kul att vara där. Det är lite omväxlande ändå. Ja. Säg sådär, ja. Gröna kläder och mössa. Och det är lite häftigt. Ja. Känner sig lite duktig. Eller hur? Man gör ju det. Ja, det är klart. Ja. Men umgås du mycket med kompisar? Alltså från jobbet sådär? Eller det blir... Nej, inte så mycket från jobbet. Nej. Men du kan ta glas vin och så här på helgen? Då. Ja, kanske inte varje helg. Men... Nej, men det är ju... Men när man känner för det. Ja, det är inte fel. Nej, verkligen inte. Fest och sådär är någonting som... Ja, jag brukar festa en del sådär. När det händer något roligt. Mm. Ja, men det är klart. Ja, ja. Tar du ut och dansar så har du på några, alltså, typ... Jag vet inte, vid Kristianstad, det har aldrig varit behovligt direkt. Alltså festat sådär. Nej, vi har ju några utställningar. Ja, det är klart. Ja. Men det är inte så mycket bugg och sånt, det är mest annan dans. Det är allt möjligt. Ja, men då runt studenten var det lite med... bygg och sånt. Just det. Så det var ganska kul. Då var det full fart. Mm. Verkligen. Ja, men det är härligt. Ja. Ja, det är mycket nu. Ja, hur känns det? Ja, det är nervöst. Ja. Liksom, det händer ju aldrig annars. Nej. Vad fick du att välja mitt brev? Ja, men jag tyckte du var så jäkla glad i det här du skrev med dina recept som du sparade. Ja. Det var så jäkla kul. Ja. Du skrev en pärm, du sparar recepten. Ja. Jag har inte så många ännu. Men... Du skrev massa roligt, men det var en sån rolig grej liksom, att dina kompisar tyckte det var töntigt. Ja. Men du tyckte att du ha det lite ordentligt. Så här. Ja. Jag känner likadant här, så ska jag idag också när det är lite så här. Ja. Min syster, hon är så slarvig, vi kan ju ha varandras kläder. Det är precis motsatsen. Mm. Ja, så när man kommer in till henne så ligger alla kläderna där slängda i garderoben. Mm. Men jag vill ju ha mitt så fint. Men det, visst känns det att man mår bättre det, tycker jag. Mm. Man har lite koll på det. Ja, precis. Men då så egentligen vill jag bara flytta hemifrån så jag slipper. Ja, okej. Okay. Men du bor med din syster, lilla syster eller? Ja, vi flyttar ju med mamma och pappa. Ja, okej. Okay. Mm. Ja, okej, okay, men då är det
vill hitta något annat och sådär. Ja, precis. Ja, men det är trevligt. Ja. Kanske på en gård. Kanske det är det. Kan jag väl hoppas på det. Kan jag hoppas på det? Jag har stort hus. Ja, jag har läst det. Ja. Nej, men vad tusan. Det är en speciell känsla att bli på landet sådär. Ja. Det är det. Det är klart att det blir mycket jobb och så här ibland. Mm. Men det är klart, så är det för alla någon gång. Jag jobbar ju mycket så här. Mm. Men då är det alltid bra att ha lite hobbies och så här. Ja, precis. Att kunna ägna sig åt. Men skönt att vara ute på landet med lite mer lugn och ro. Ja, men det är lite skillnad när man kommer ut. Mm. Jag tycker det är jättekul att även gå in här och in i stan så här och hoppa och trevligt och fika. Men det är rätt skönt när man kommer ut. Ja, precis. Faktiskt. Ja. Men bor du i hus där då? Är det skönt? Eller är det lite lugnare? Nej, vi bor i lägenhet. I lägenhet? Mm, nästan mitt inne i stan. Ja, okej. Nej, men du gillar vi bodde det, lite längre, inte, lite längre ut från stan bodde vi innan. Nej, okay. Då hade vi en liten trädgård, men det har vi inte nu längre. Nej. Så det är ganska jobbigt faktiskt. Saknar det lite? Ja. Du gillar att pyssla lite så här med blommor kanske? Nej, inte så jättemycket. Inte blommor? Nej. Nej, det är inte min starka sida kan det säga. Inte det, nej. Vattna kan jag, det är jag rätt duktig på, vattna blommor. Så. Ja. Men nej, jag borde lära mig mer om det där. Jag har jättestor trädgård. Ja, det har jag. Min farmor och farfar bodde där nere innan, där jag bor nu. Mm. Och de gjorde jättestor trädgård. Jättefina är det. Ja. Tills jag kom. Nej. Har du inte fixat den? Nej, jag försöker hålla i ordning. Det är ju det kan inte alls vara det samma stil som de gjorde. Nej. Men samtidigt, det får du väl lära dig. Det är kul lite. Också. Hunden jag ska springa där på gräsmattan och bråka och busa, så att det är ju... Det är perfekt ju. Ja, men det är det. Och sitta och grilla och ha det mysigt så här. Så att det är jag gillar. Ja. Så där. Jag har 5 minuter låt. Nej. Gud. Ja, då får vi väl avsluta då. Det får vi göra. Ingen annan som du. Vad sa du? Ingen annan. Så fråga då. Nej, jag vet inte. Det är snabbt. Ja, det gjorde det. Det var trevligt. Ja, det var härligt. Hoppas vi ses sen. Hej då.